ser det ut när ni tittar på uppgiften på Classroom? Och för att hämta hem de bilder du har valt så måste du klicka på bilden. Och sen längst upp i högra hörnet så är det fler åtgärder. Öppna i ett nytt fönster. Nu får du då pilen nedladdning. Och då kan du klicka på den och så laddas den ner till din dator. Ja, och det har jag gjort. Och sen så har jag öppnat upp de här på fil öppna i Photopi. Och då har jag valt de här tre bilderna. Och den här bilden vill jag då rotera. Innan jag glömmer det så ska jag visa här att man går in på omforma. Och sen roterar man den beroende på hur man vill ha den här. Det här är min molnfora som vandrar mot mig. Och sen så vill jag då sätta in den himlen istället för den här blå-vita himlen. Och då ska jag visa någonting som heter trollspöt. Där väljer ni trollspöt. Och det väljer man för att markera liknande pixlar. Och det passar väldigt bra när det är en himmel som är ungefär i samma färg. Och då kan man välja här uppe om man bara ska ha ett visst område eller om man vill ha angränsande områden. Och nu när jag klickar här så kan jag då klicka vidare för att utöka min markering. Tack vare att jag har två angränsande koppling till min markering. Där kan man byta ut och där är då en koppling till min markering. Och det ser ni här, då kan man ju också ta plus eller minus till sin markering. Men nu har jag koppling och det betyder då att jag kan klicka och få en utökad markering. För att jag vill då försöka att markera bara himlen, det blåa här då i den här bilden. Så beroende på hur mycket tolerans du har här uppe så tar den ju då ett större område om du har högt värde och ett mindre område om du har ett litet värde. Sen kan man ju då till exempel trycka på delete eller backspace och då ta bort bakgrunden. Jag ångrar där. Eller kan jag välja markera, invertera. Och det betyder att jag byter område som jag markerar. Och nu markerar jag bara granarna. Redigera, kopiera. Och sen så gå in på den bilden som jag vill sätta in den i. Och jag vill trycka in den i den här bilden. Och då väljer jag redigera. Klistra in. Så. Och nu avmarkerar jag. Markera och sen avmarkera. Sen väljer jag längst upp i verktygslådan flytta verktyget. Och då kan jag flytta den här beroende på att jag vill ha den och kanske längre ner. Jag kan också omforma den. Hålla in shift så omformar jag den proportionerligt. Eller kan jag då, givetvis som jag bara drar i ankarpunkterna, omforma den så den blir oproportionerlig. Beroende på vad man vill ha för effekt på de här. Sen ser ni ju inte lagren, utan får man klicka på lagerpaletten här längst ut till höger. Nu har jag märkt på Photopi att jag helt plötsligt lägger ner olika kopior. Men det är bara de två som man behöver. Så därför får ni ta bort de här kopiorna. Och trycka på radera lager. Radera lager. Så nu har ni bara två. Ni har själva huvud, main, bakgrunden. Och sen så har vi då klistrat in vad heter det? Granarna i denna. Sen kan man ju då blanda de här. Genom att man går upp på blandningsalternativen. Och till exempel välja multiplicera. Och det kan man ju testa sig fram beroende på vad man vill ha för effekt givetvis.
ljusare kanske jag vill ha. Och då lyser det igenom på ett helt annat sätt. Jag kan välja skarpt ljus, stråljus, hård blandning. Dela upp den här. Och då får man en helt annorlunda effekt givetvis på den här då. Mm. Jag väljer nog luminens tror jag, som lyser igenom med färgen där istället. Så. Och nu så skulle jag vilja klistra in någonting. Fundera lite på om jag skulle vrida lite på himlen kanske. Det kan man ju också göra. Man går in på main. Markerar allt. Det här är ett experiment. Så det är viktigt att ni liksom provar. Och ser liksom vad händer om jag testar mig fram. Och det är det som är det viktiga här. Att ni faktiskt provar. Omforma fritt. Här kan vi också omforma. Att man till exempel roterar den här. Då 180 grader. Vad händer då? Då får man ju tvärtom. Vi ser att den vänder på den här. Och målfåran går åt andra hållet lite så. Och sen kan man ju också då omforma den fritt om man vill. Man flyttar upp den här lite. Ska vi se om jag kan omforma den. Redigera. Omforma fritt. Och sen så drar jag tag i bilden lite. Menar jag så någonting. Så får jag upp det ljusa lite i bilden. Kan dra upp den lite till hela bilden. Så någonting. Sen vill jag beskära. Då går jag in på beskärningsverktyget. Väljer det. Och går in på lager igen. Och sen main här. Sen drar jag över det som jag vill bevara i bilden. Så. Och ta tag i ankarpunkterna. Dubbelklicka på bilden. Och så ser ni då ju att det försvinner. Jag ville ta bort lite från kanten här. Så, nu försvann markeringsverktyget där också. Och då har jag tryckt ihop den lite. Nu skulle jag vilja få in ytterligare en sak. Och det var det jag visade också förra gången. Att man klipper och klistrar in. Och jag skulle vilja få in den här fågeln. Så där. Förstår jag upp den lite. Och så finns det olika alternativ. Men här provar jag också trollspöt. Ni vet att jag visade att man kan använda magnetisk lassomarkering. Men här är ju rätt så liknande färgpixlar. Och sen är det rätt mycket kontrast mellan förgrunden, eller bakgrunden och motivet. Så då testar jag här. Och så väljer jag och klicka mig fram här till de här olika markeringarna. Även chatten där vill jag få in. Nu har jag rätt så mycket. Jag har då 30 tolerans om ni tittar längst upp där. Och det kan man ju också då minska om man ska till exempel gå in och göra någon minimal så att det blir lite för mycket där ju. Och då kan man också ta bort här. I och med att ta skillnad. Och ta bort lite minus då. Och så här kan man ju hålla på. Men ni vet ju att det som är väldigt bra är också att ni kan använda Quick Mask Mode. Och här målar ni fram er markering med hjälp av penselverktyget. Och beroende på vad man har här. Om man har en vit förgrund eller en svart så kan man måla fram eller måla tillbaka. Och nu klickar jag. Och byter så att jag har en svart pensel. Och då kan jag som sagt gå och måla bort det som jag inte vill ha med. När jag är färdig här så klickar jag tillbaka. Och så ser jag hur min markering har blivit. Och det är alltså Quick Mask Mode. Stänger där. Redigera. Kopiera. Så går jag in där jag vill placera in min bild. Redigera och klistra in. Och där kommer ju då min fantastiska fågel.
Och den vill jag också omforma fritt. Redigera, omforma fritt. Håller jag ner skift här så vill jag göra den mycket, mycket större. Den ska bli stor, man ska verkligen känna fågeln här. Sen vill jag att den ska flyga lite mer in från bilden så. Där någonstans. Kanske till och med kan placera den på något annat ställe. Och det här kan jag också då välja ett justeringslag om jag vill då förändra den här. Jag kanske vill jobba med färgbalansen. Ska vi se om jag kan få in det här. Färgbalansen. Den ligger bakom här nu. Jag kan sätta ut den, men jag kan inte vilja det. Så. Och nu ska vi se om jag ändrar mellantonerna. Lite mer röd. Och här kan ni bara testa er fram. Bevara luminens. Vad händer då liksom? Och jag kanske vill öka det blåa lite i den här bilden också. Så någonting. Om man vill se bilden lite större så kan man ju också klicka bort det här och sen förstora upp den givetvis. Så att man får se liksom helheten. Nu blir det som en konturlinje runt den här. Och sen vet ni då ju att beroende på vilken ordning jag har de här lagren så kommer det ju också att visas på olika sätt. Som har man den här som förgrund så kommer det inte heller att synas. Och likaså beroende på var jag placerar den här. Jag kan ju placera den fågeln då så att den är som nummer två. Och då ligger den ju bakom. Ska visa det. Jag går in på flyttarverktyget. Nu är ju lager två aktivt och det är det som jag kan jobba med. Och då ser ni att då kan jag flytta in den här fågeln och lägga den då bakom. Kanske hellre vill ha den där nere. Och då får jag kanske omforma den. Jag kan till exempel göra som jag gjorde innan. Vänd vertikalt, vänd horisontellt. Så den flyger in åt andra hållet istället. Så. Och sen kanske jag vrider lite på den där. Så. När jag nu är nöjd med min bild och känner att ah, där satt det. Så glöm inte då att ni ska exportera den här som en JPEG-fil. Automatiskt lägger man ihop alla lager då ju. Kvalitet 70 och sen spara för webb för att du ska kunna lägga upp den på Classroom eller skicka den som ett mail eller något annat. Okej, lycka till!